Tjingelångan och välkomna till den här videon där vi ska prata vårt nya prototypprogram, vad det innebär och ja, vad är det för produkt jag pratar om. Det här är ju då prototyp på Refract V4 och ja, varför har vi en prototyp på den? Jo, vi har ju tidigare haft flera olika versioner. Ni som har varit med från dag ett vet ju att lite grundstenen i hela Tearshines historia är ju Refract V1. Nu har den här stått i många år så att färgen var väl kanske inte exakt så här innan. Men det här var en av de första produkterna som jag hade i sortimentet när jag började. När vi fortfarande färgade, doftade, fyllde, klistrade etiketter och allting sånt där. En rolig anekdot är att jag personligen har gjort över 40 000 Refract V1 själv. Sen har nog jag, Jonte och Fredde gjort massa mer tillsammans. Men oavsett, version 1 var då alltså från 2017. Sen så efter några år så kom en version 2. Och då gjorde vi om den helt. Folk liksom lite, inte klagade, men man hade lite inputs på version 1. Att fan, den är lite svår att se vart man har varit. Den kan vara lite arg, liksom att den flammar till om man inte är snabb och sånt där. Så då kom V2 som var lite fetare, lite annorlunda såklart uppbyggnad. Och lite så som, så att det skulle enklare att se var man har varit och såklart ännu mera glans av allting. Sen ytterligare några år senare så kommer den märkningsfria version 3. Där vi tog en helt annan take på allting. Version 2 hade ju fortfarande tyvärr då lungsymbolen i och med att den innehöll lösningsmedel. Även fast det var ett ganska snällt lösningsmedel. Men version 3 introducerade även så att det blev lite med filleregenskaper och lite andra grejer. Försökte göra en liten annan twist. Men något som har varit genomgående mellan varje modell. De har haft sina plussidor och de har haft sina negativa sidor. Inte negativa sidor, men alla kunder, ju fler produkter vi skickar ut, ju mer kan vi ju liksom se hur produkterna fungerar i olika klimat och miljöer och hur folk använder och såna här grejer. Så att det som har varit var att när V2, eller så här, när V1 var då tyckte man den var för tunn, V2 helt plötsligt tyckte folk att den var lite för tjock. När V3 kommer då ville man ha V2 och så här, det är alltid att det är så här, men oavsett, evolutionen går framåt hela tiden. Vi försöker ju hela tiden uppdatera våra produkter, göra dem så balla och häftigare bara går. Med liksom rådande råvaror, allt, men som sagt, teknik och allting går ju framåt liksom. Nu är det många av er som har varit med hela resan och lyckats testa alla versioner. Men version 1 gjorde jag någonstans 2015, 2016 någonstans. Då ska jag också tilläggas att så här, keramiska produkter var något helt nytt. Det var jäkligt exotiskt. Nästan ingen på den svenska marknaden hade en sån här typ av produkt. Så att för mig, jag blir jävligt nostalgisk när jag ser det här. Det här ser jag ju själv att det är faktiskt andra versionen på våra etiketter. Från början var de ju tvådelade så att jag satt och gjorde en på framsidan och en på baksidan. Så hade jag en liten mall jag klistrade på i morsan och farsans garage och så satt man och liksom gjorde ordning allting. Men alla de här är handfyllda, de är färgade, doftade, gjort allting liksom inhouse mer eller mindre. Klistrat varenda etikett för hand och allting sånt. Men sen som sagt så utvecklingen går ju framåt såklart. Så att nu kan jag inte exakt, men vi får nästan klippa in det här. Vilket år som Refract V2 släpptes. Det var faktiskt en jäkla stor process. Och någonting som är lite så här, jag ska inte säga hemligt, men egentligen så är det faktiskt så att det som är Amplify idag skulle vara Refract V2. Men det blev Amplify sen i slutet. Så att med Refracten så tog jag ju till mig det som man fick lite som negativa inputs på Refracten. För att det är ju bara vara ärlig. Så här, även om man säljer hur mycket som helst och folk är superglada och nöjda så finns det ju alltid grejer man kan tweaka. Och det är jävligt kul att få den här feedbacken och höra. Men fan, jag tyckte inte det var så bra så, jag gillar inte den typen. Och då var det liksom många av, inom parentes, klagomålen som kom. Var ju att det var skitsvårt att se vad man hade lagt Refract V1. Alltså den bara dunstade så här. Den flashade också crazy snabbt alltså. Så det blev lite issues för vissa då. Och framförallt när det här var så ny typ av produkt på marknaden. Idag är ju folk vana vid att keramiska grejer ska man vara lite på hugget när man använder. Så därför gjorde vi ju version 2 då helt annorlunda. Som var mycket, mycket fetare liksom. Så när du lägger ut den så ser du tydligt vart den ligger. Och när man buffar av och såna här grejer, det ger ju en fördel av att det kan ligga på väldigt länge, ger en helt amazing glans, jävligt enkel att använda och så. Lite nackdelen då är ju att den
har ju en längre härdningstid och har en tendens att kunna dra åt sig grejer. Det vill säga att den känns fetare typ. Jag menar pollen och damm och sånt där när man rullade ut, att det kanske kunde sätta sig på lacken och såg lite tråkigt ut och sånt där. När vi gjorde då version 3 som då var helt märkningsfri produkt, det vill säga inga farosymboler, 100% biologiskt nedbrytbar, och som vanligt inga PFAS och inga shady grejer i. Så ville vi försöka göra en liten annan twist på det med att vi också ville få in lite filler-egenskaper. Den skulle härda samma sekund du torkar av den. Det vill säga att när du har lagt ut den, torkat av den, så inom en 10-20 sekunder någonting så har den härdat fullt. Vilket gör att den ska inte dra åt sig damm och pollen och sånt på samma sätt. Den blir även antistatisk och sånt där. Men då är det ju det här... Ska jag vara helt ärlig, och det var ju mycket så vi jobbat också, så kan jag känna att kanske V2 hade det ju lite snidigare med just när man lägger ut den. Att man ser vad man har varit, man behöver inte stressa kanske riktigt på samma sätt. V3 är ju lite så här, du ser ju vart det har varit absolut, men inte alls på samma sätt. Den beter sig kanske lite mer likt som V1 gjorde. Men hela tiden ser det ju liksom en avvägning, prestanda, hur den ska, länge den ska hålla, användarvänlighet, ja, allt runt omkring. Så att det är ändå ganska kul att se de här olika versionerna, för att här är det ju så här, vi har försökt göra dem, när de släpptes så var det försökt, då ska det vara det ballaste i det segmentet just då, men sen går ju tiden, springer ju framåt liksom. Ja, men en gång i tiden var man ju snabbast i stan med en Sierra Cosworth, det är man ju inte längre liksom en originalson eller en Volvo 240 eller någonting. Så att det är liksom, allting går framåt. Men V3 är ju den versionen som säljs idag, fortfarande fantastisk produkt, det är ju grym prestanda, det finns ju ingenting som är dåligt mer än på så sätt liksom. Men det är såklart att vi lyssnar på vad ni liksom, vad folk tycker och känner och allting sånt där. Så därför nu med den här nya typ version 4.0 eller prototypversionen som är nu, så vi försökt göra liksom, vi har tagit godbitarna från den och godbitarna från den. Så att förhoppningsvis så ska man ju liksom, när man använder produkterna, kunna se evolutionen som är mellan de här produkterna. För att det skiljer ju, alltså det är ju i ärlighet att man skiljer nästan 10 år mellan de här två produkterna när de började liksom göras i ordning. Så att det är ganska många år här emellan. Och såklart har det hänt massa grejer däremellan. Så att just nu så, det här är faktiskt första flarran jag håller i min hand, på vårt nya prototypprogram. Det här är på Refract version 4.0. Det här är inte en färdig produkt, men vad ska man säga så här då? Vi har tänkt att göra nu framöver, att göra ett riktigt prototypprogram. Ni vet ju tidigare, ni som har handlat av oss många gånger, att då på Black Friday så där brukar vi skicka ut lite grejer, så här små 100 ml flarror, så får man vara med, utvärdera, se om vi får någon feedback och sånt där. Men det blir ganska svårt när folk typ mejlar in eller skriver på Instagram och DM och såna här grejer. Och liksom, framförallt när jag gjorde den här första versionen, det här var ju bara för min egen skull. Sen gav jag det till några kompisar, sen ringde deras kompisar och nu är vi en jävla massa kompisar ute i Sverige och i hela världen som har använt grejerna. Så att jag och hela Tearshine, vi vill ju verkligen liksom, vi vill ju få eran feedback, hur ni tycker produkterna presterar. Alltså det är ju för er vi gör det här. För att även om jag själv då såklart älskar alla de här olika versionerna, så har vi alla olika smak och tycke, olika förutsättningar, bilar, miljöer och allting sånt. Så därför kommer vi faktiskt nu dra igång ett prototypprogram. Det vill säga att vi kommer kanske, nu ska jag ta mig inte på orden här nu, men i stort sett för varje ny produkt. Se att vi kanske en gång i kvartalet eller någonting kommer köra prototypprogram, eller om det kommer löpa parallellt bredvid. Ni kommer kunna hitta det på hemsidan och sånt där. Så att det som särskiljer såklart är ju att det är ju en etikett som är ett prototypetikett. Produkten är inte 100% färdig. Och på baksidan så finns det en QR-kod som vi vill att ni som köper den här ska scanna för att kunna vara med i ett formulär, utvärdera, så att vi sen då kan få input till när vi börjar göra ordning den 100% färdiga produkten. Självklart har vi ju själva hållit på med den här ganska länge. Arbetet började ju nästan direkt efter att V3 släpptes. Så att den är i stabil fas så att säga. Och tänker då ni som har använt Refracten många gånger tidigare, så säg att det är en liten kombination av alla de här tre. Jag har försökt lyssna och vi har försökt lyssna på vad allas olika feedback och sådär på produkterna är. Så är det liksom att vi har försökt göra någon kombination. Så jag tänker att den här prototypen, och jag vill inte säga för mycket för jag vill inte att ni ska bli påverkade. Men kontentan är i alla fall att det ska bli ännu mer glans, den ska vara lättare att lägga och den ska vara någon liten kombination av allting här runt omkring. Men som sagt, det här är verkligen nästa generations keramiska spraylackskydd. Precis som innan, duscheduk, torka ut, torka av, ni kan duscha på. Ni får
testa er fram hur ni vill. Och planen med det här prototypprogrammet, som sagt, det kommer vara att det kanske kommer, vad vet jag, på något polermedel, metal polish, nya prylar som vi håller på med. Så att, som sagt, så att ni ska verkligen kunna få vara med och liksom utvärdera och verkligen vara en del av våra kommande produkter. För att som sagt, det är ni som gör hela Tearshine liksom. Så att den här och i stort sett alla prototypprodukter som vi kommer att köra i det här programmet kommer då såklart att säljas till ett reducerat pris. Just för att så här, det är inte en färdig produkt. Nu har vi såklart testat dem så mycket själva så att alltså det är ingenting som ska bli någon galenskap. Jag kommer inte släppa ut en version 0.1 eller göra en sån där summer edition som jag gjorde på V1. Ni som vet när jag tog polerväskan och åkte halva Sverige runt och fick polera av folks bilar. Men nya Refract 4.0 är ju ish runt knuten, lite beroende på hur ni tycker om den och vad vi får för feedback och såna här grejer. Vi gör en limiterad batch på de här som bara kommer finnas på tearshine.com. Och återigen, ni måste vara med och utvärdera med QR-koden. Så att för mig är det här, tycker jag, en jäkligt stor grej. Det här har ju blivit så mycket större än vad jag någonsin hade trott med Tearshine när jag stod och geggade och slabbade med de här hemma i garaget. Och nu liksom, jag vill ju fortfarande att vi har örat mot marken, är med lika mycket som som vi alltid har varit egentligen. Men det är så mycket enklare när vi kan få in feedbacken och samla den på ett och samma ställe. Så att vi inte får det på Snapchat, TikTok, Instagram, ett mail, någonting sånt. Så därför kommer prototypprogrammet nu börja rulla ut och den här kommer ni kunna hitta på tearshine.com. Och kommentera gärna under. Tycker ni den här idén med ett prototypprogram är kul? Där ni som kunder verkligen har en stor del att säga till om hur ni tycker prestandan, hur den fungerar, feedback, är någon annan känsla ni är ute efter. Färg och doft och såna här grejer, det är ju alltid liksom sekundärt, det är nästan det är såklart det enklaste att fixa. Men nu får ju ni vara en stor del i att liksom utveckla våra kommande produkter. Så jag tycker personligen är det här en jävligt rolig grej. Och framförallt att när man liksom bara skanna, vara med och fylla i formuläret och såna där grejer. Så att hoppas nu ni kommer gilla den här produkten. Hoppas ni gillar prototypprogrammet och återigen kommentera nedanför. Är det här någonting som vi ska göra mer framöver? Jag tycker att det är en skitrolig idé och för mig, vad fan, som jag har tjatat om nu hela videon, vi gör ju det här för er. Vi vill ju att ni ska vara nöjda och glada och då ta verkligen nu tillvara att se till att gå in och liksom svara på formuläret och hjälpa oss med hur ni vill att våra produkter ska vara. Och så självklart, så här får ni i grunden så som jag tycker att det ska vara och sen kan man alltid tweaka det utöver. Men annars så, vi syns framöver. Gå med i vårt prototypprogram, var först av alla och testa nya produkter och kommentera, gilla, dela och alla såna här grejer så syns vi framöver. Tjaba!